Ja, nu befinner vi oss nere i källaren i magasin 5 Frihamnen. Och här har sedan länge förvarats stora porträttsamlingar. Och nu har ett stort arbete påbörjats att packa om och ge dem en bättre förvaring. Och i nuläget så ligger de i såna här röda backar som de har gjort sedan 80-talet. Och de ligger i sina originalaskar. Det vi gör sedan det är att vi ska sortera de här askarna i sin originalnumrering. Och så här kan det se ut när vi försöker få ordning på det. Och sen hamnar de i de här nya gråa plastbackarna istället som ska sedan upp till vårt kylmagasin. Ja, här i kylmagasinet så är det ett jämnt klimat som är passande för fotografier. Det är här inne 11 grader. Nu ska vi transportera glasbåtarna in i slussen där det är 16 grader. Och här ska de få förvaras i ett dygn minst, bara för att de ska få vänja sig vid en högre temperatur. Konservatorsateljén, och här fortsätter nästa steg i arbetet. Vi går igenom och tittar vilken kondition varenda glasplåt är i. Glasplåtarna har en del skador, de har varit med om en del. Den här har en vattenskada. Uppe i hörnet här så kan man se att det är någonting som har fastnat, och det är just det här tillhörande pappret som har fastnat i emulsionen i fotografiet. Det här går tyvärr inte att åtgärda, men det är ju inte så jättestor del av fotografiet som går miste. Så att i detta fall gör det inte så mycket. Nästa steg är att dokumentera vilken information glasplåten kan ge, och det gör Hilla här. Glasplåtarna som Rika håller på och rengör här, de kommer från en accession AF1184, och det är Mimmi Gustafssons ateljé det handlar om. De kom till museet 1984, och det är en privat gåva. Det är en fru Peters som har hittat dem på Götgatan 3 på Vinden. Och man kan läsa i accessionen att de hittades i ett plåtskåp. Och det var massor av sot, damm och sand och eventuellt cement i det här. Gåvan innehöll drygt 8200 svartvita negativ glasplåtar och en del diabilder, eller skioptikon står det här också. Och det här är en del av det då som vi håller på att hantera nu. Och jag har tagit fram en bild här. Jag ska skriva in då fotografens anteckning 2640. Sen får hon, Astrid alltså, hon får ett nytt nummer i våran serie, Mimmi Gustafsson 1061. Men jag är lite osäker på hennes efternamn, och då har jag tittat i Rotemansarkivet. Finns det någon som heter Vladimirov? Jo, men det gör det. Det finns en Vladimirov som är marmeladkokare från Ryssland. Han står som ogift utan familj, men i civilståndskommentaren så står det faktiskt att han påstår sig vara gift i Liverpool. I det hushållet finns det en liten Astrid Maria Råberg, och kanske kan det vara hon på bilden. Nu ska bilden gå till digitalisering. Då har jag alltså fått in glasplåten som Hille har registrerat på marmeladkokarens dotter Astrid Vladimirov. Och nu ska jag digitalisera den då. Då lägger jag den här i vår flatbäddsskanner. Och så tar vi den lilla blåsen här. Sen går vi till datorn. Trycker på förhandsgranskning. När bilden då är digitaliserad eller inskannad i datorn så öppnar man ju den i Photoshop och inverterar den så att den blir rätt. Då ska man ju bara bildbehandla. Och det är då man använder sig av olika lager och dammar bilden. Det är ganska mycket damm på de här gamla glasplåtarna.
Men det är också en del skador. Om man kollar på den här bilden så har den från det här pappret som den låg i, som jag vek bort, de här grejerna, det brukar man spara. Glasplåtarna som Annika visade kan man inte skanna med en sån här filmskanner. Den böjer negativen. Porträttprojektet som vi ska sätta igång med nu kräver en annan teknik, för det är väldigt stora mängder bilder som ska fotograferas. De kommer vi att skaffa in en kamera för att kunna fotografera snabbt. Och det kommer också vara en väldigt bra kvalitet på de bilderna. Så den här tekniken med skannarna är en bra teknik, men det kommer att bli ännu bättre kvalitet med den nya kameran.